Hi everyone, Caravaners of City 2, welcome on the first episode. Alltså med Q&A. Q&A blir lite efterpå för att jag har något problem med att göra med med produktion att jag har fil ai che do e che ci film va ci cura min disk osso semo i chopper no io do so viemo no can angrip Fuck. Fuck. Stop rain. Yeah, brandy. Yeah. Oh. Oh, where did you get in there? Oh. Where did you get in? Map. Oh, Ellie Kretsch's then called Fall. Sir. Yeah, well, when this piranha girl like a skull bleep. Yeah, so no other every sex, no, so skull children and bed, tray. Men jag kan säkert helt. Ja. Eller jag måste först köpa mikrofonen. Ja, ska vi se. Tror jag att jag är vant. Vi sitter då. Där ska bli lajse. Give me present. Oh. Ah. Ja, det grejt. Jag är... Åh, oh, fy fan. In the rain on up you got in a friends making a sore of a friendship never ends. Na-na-na-na-na. Ja, Hvis jeg vant i dag, da skal jeg bli veldig glad. Hvis ikke...
Да. Да, искали тем игра. Ме се но ке не спреме но ке не по по приват спреме от кане от кане лаге фильм медена месе смене сакт най порат лит краша Ай. Fuck off. A little better. Kanske någon gång ska vi spela på någon andra server. Vissa kan göra dit nu. Ja, ska vi se. No, I did a little better. Hvis skal bli vant, det er bra. Hvis ikke, da ei tosk. Tosk. Ja, jeg kan igjen. Ja. Ingen där? Nej, jo, det är jag. Tror det att det är det blir inte här. Ja, det är sekund. Är så trött. Men det är ju att ha lave. Jävla kristen. Ja.
So we can shoot the new. Tu žinai, kad tokia šio komentaras abonamert osu masa laikė eskal fare hade bra.